Jenny Johansson. Vi har talat om Koffertmodellen, portföljmodellen och nu då samverkansmodellen eller kultursamverkansmodellen. Vad är det frågan? Ja, det här är ju en modell för fördelning av statliga bidrag till regional kulturpolitik som skiljer ut Sverige från de andra nordiska länderna och däribland Finland. Och det som jag tycker är så intressant med den här modellen, det är ju framförallt då att det innebär potentiellt en förändrad relation mellan den statliga och den regionala nivån i kulturpolitiken i Sverige. Där man tidigare då har mycket tydligt styrt vad de statliga pengarna ska användas till på regional nivå, så innebär den här nya modellen, i alla fall retoriskt, att man vill ha en dialog med regionerna om vad de statliga och regionala pengarna ska användas till gemensamt. Och det som också är intressant är förstås att den här modellen bygger på att regionerna ska utarbeta en regional kulturplan. Och det ska de göra i samverkan med kommunerna och i samråd med det professionella kulturlivet och civilsamhället. Så det kan betraktas som ett försök att bredda deltagandet i det kulturpolitiska beslutsfattandet. Sen har ju då de studier som jag har gjort hittills av den här modellens genomförande visat att det kanske inte har lett fullt ut till det gemensamma åtagande som det var presenterat som. Om vi tänker på, vi har tre nivåer, vi har nation, vi har region, vi har kommun. Och på det seminarium i Jyväskylä som du talade på så tog du upp de här nästan hierarkiska, kan man väl säga, förhållandena mellan de här, och att det blir ju ändå ofta så att då regionerna rapporterar till staten och kommunerna rapporterar till regionen, och regionens makt kanske i viss mån ändå förstärks här. Det är de som ska ha en starkare roll i den här styrningen. Så det finns ju ganska många öppna frågor här, och en sak som jag kommer att tänka på som kommer upp är kommunernas roll här. Finns det en risk för att de hamnar i kläm? Ja, och det visar ju mina studier också, att de i viss mån upplever sig som att de hamnar i kläm. Alltså att de upplever att regionen blir en ny stat fast på regional nivå. Och det är ju extra intressant eftersom i Sverige så är ju kommuner och landsting eller regioner, de är ju från varandra autonoma enheter på samma politiska nivå. Så kommunerna är ju inte formellt underordnade landsting eller regioner på något sätt. Men ändå så blir det resultatet hittills i genomförandet av den här modellen. Men där diskuterade vi ju också på seminariet att det här är ju precis i begynnelsen av implementeringen av den här modellen. Och att på sikt så kommer kanske kommunerna att inse också att de har en större makt än vad de kanske hittills har insett att påverka modellens genomförande. Vi har alltså en ny modell för egentligen fördelning av anslag inom kulturpolitiken i Sverige. Vi har ingen sån ny modell i Finland. Och det som jag också talar om, landsting och den regionala nivån, det är något som vi inte alls har i Finland egentligen på det sättet. Vi har inga direktvalda mellannivåer till exempel. Det här liksom, särskilt med den här nya modellen, så som du sa också tidigare, så skulle det vara väldigt viktigt med jämförelser mellan Finland och Sverige och kanske mellan de nordiska länderna överlag. Vad tror du att skulle vara det mest värdefulla som man kunde få ut? Jag tror att de nordiska länderna lämpar sig väldigt väl för jämförelse just därför att vi delar många strukturella likheter i våra politiska system. Men som du ju också påpekar så har vi också viktiga skillnader. Och då tror jag alltså att man faktiskt kan få fram dels vad som kännetecknar eventuellt det som för 10 år sedan kallades för en nordisk kulturpolitisk modell. Men också då att vi faktiskt har viktiga skillnader mellan länderna. När du talar om den här nordiska modellen, det är ju på de flesta områden som man talar om den, och man kan ju fråga sig om den existerar överhuvudtaget. Och där kommer ett annat perspektiv in också, som du också talar om, nämligen globaliseringen, EU. Om det är kanske någonting som väldigt mycket styr den här framtiden också. Hur ser du att kultur, ska vi säga att hur ser du att det här globala och till exempel EU-nivån kommer att påverka kulturpolitiken i Sverige och Finland?
Ja, i Sverige när det gäller regionaliseringsprocesserna så är ju EUs inverkan väldigt tydlig. För jag skulle ju säga att, att vi faktiskt inledde experiment med att bilda den här typen av ny regionbildning. Det var ju faktiskt för att man ville relatera till en diskussion inom EU som handlade väldigt mycket om att skapa funktionella regioner för framtiden som alltså inte baseras i första hand på nationalstaterna. Och att man då har valt en annan väg än de andra nordiska länderna tycker jag är ganska intressant och återigen ett viktig anledning till att jämföra de nordiska länderna. Varför har man i Sverige valt den här vägen och i de andra nordiska länderna valt en annan väg? Och det som ju var ganska uppenbart när vi presenterade då idag, jag är en forskare från Sverige och en forskare från Finland, det var att trots att vi har de här olika organisatoriska modellerna så blir resultatet i huvudsak detsamma. Det vill säga det kulturpolitiska innehållet, de kulturpolitiska prioriteringarna är fortfarande ganska lika i Sverige och Finland. Och jag tror också i övriga nordiska länder.